Frodo! En tittarstorm! Om man trampar på ett russin ser det ut som en i och för sig väldigt liten men ändå mycket välanvänd toffla. Eller också en förkolnad eller vidbränd och i och för sig väldigt liten men synnerligen oätbar våffla. Eller också ser det ut som en besviken och i och för sig väldigt liten men ändå ganska tillplattad snäcka. Eller också en förenklad, för muslimer. Och i och för sig väldigt liten, men krångligare karta av Mecka. Om man trampar på ett russin ser det ut som en i och för sig väldigt liten, men vanligare bit av en takpapp. Eller också en besudlad och begagnad och i och för sig väldigt liten, men ändå ganska klumpig sorts haklapp. Eller också en förvildad, lustigt stukad och i för sig väldigt liten, men otvetydigt konstnärlig basker. Eller också blott det ena av ett gammalt och i för sig väldigt litet, men oskiljaktigt par av damasker. Om man trampar på ett russin ser det ut som en i för sig väldigt liten, men ovillkorligt nersmutsad tvålbit. Eller också ser det ut som en glaserad, och i för sig väldigt liten, men utan tvekan värdefull skålbit. Eller också som en extra slarvigt avklädd, och i för sig väldigt liten, men svart och kvinnlig småsexig strumpa. Eller också som en äldre, mycket mogen, och i för sig väldigt liten, men tveklöst allt för hårt solad rumpa. Om man trampar på ett russin kan det likna, ja i för sig väldigt mycket. Ja, blott exemplen här är ett dussin. Därför tänk på att ett russin som blir trampat finns i och för sig alltid kvar, men ser aldrig mera ut som ett russin. Ja, det gällde platsen som ekonomichef. Det var jag som ringde förut. Sune Krage heter jag. Ni sa att jag hade förmodligen vissa förutsättningar att kunna få den här platsen, men att det personliga intrycket naturligtvis alltid måste vara avgörande. Ja, jag skulle komma hit idag så att vi fick träffas, sa ni. Och nu är jag alltså här. Hallå? God dag. Direktör Klinge, vad kan jag stå till tjänst med? God dag. Sune Krage. Vi pratades vid i telefon häromdagen. Jag skulle komma hit idag, sa ni, så att vi fick träffas. Ja, det gällde platsen som ekonomichef.
om ni minns mig. Sune Krage. Ni har redan börjat, säger jag. Börjat? Som ekonomichef. Va? Var är pengarna? Vilka pengar? Som låg i lådan här. Låg det pengar i lådan? Men då måste ju... Herregud, han som försvann ut genom fönstret. Vem försvann ut genom fönstret? Han som var här inne när jag kom. Var det någon inne här när ni kom? Ja. Som försvann ut genom fönstret? Ja, jag trodde det var ni. Skulle jag ha försvunnit ut genom fönstret? Nej, ni kom ju genom dörren. Ja. Men... Ni ska få en chans. Jag går ut och när jag kommer in igen så ska pengarna ligga här i lådan. Är det okej? Okay? Men vänta, ni har inte förstått. Jag... Så, så, så. Ta den här chansen. Oho! Nu kommer jag! Förnuftigt. Men det var inte jag. Var det inte ni? Nej. Hur gick det här till då? Trolleri? Nej, men det var en man här inne. Han är utanför fönstret. Fönstret? Ja. Vi går och tittar. Nej, jag ser ingenting. Gör ni? Nej. Då var det alltså ni. Han kan väl ha smittit in med ett fönster längre bort. Vi har att göra med en akrobat alltså, menar ni? Nej. Inte. Hur menar ni då? Åh, vilken fingerfärdighet. Men samtidigt så otroligt klåfingrigt, herr Krage. Vi får göra om experimentet, tror jag. Ni förstår inte. Jag förstår nog. Ta den här chansen nu. Nu kommer jag. Sådär ja. Då slutar vi upp med de här fasonerna, eller hur? Det är inte jag. Han försvann ut genom fönstret. Ska vi titta igen? Ingenting. Nej. Jag förstår inte varför ni envisas. Begriper ni inte att det här blir bara pinsammare och pinsammare? Här söker ni plats som ekonomichef och hinner inte ens påbörja anställningsintervjun för ni försökt beskäla mig 3 gånger. Det måste vara någon sorts världsrekord, herr Krage. Det var inte jag. Det var han som försvann ut genom fönstret. Ska vi titta i fönstret igen? Nej, det är förmodligen ingen idé. Ni är ju slut innan ni ens har börjat. Vem kommer någonsin kunna lita på er? Och som ekonomichef dessutom. Jag har högsta betyg från Handelshögskolan. Vad hjälper det er nu? Ni är stämplad för resten av livet. Innan ni ens har påbörjat er första plats. Och det är ingen vanlig datumstämpling. Er bäst föredag har redan varit. Adjö, herr Krage. Adjö. Kom in. Ja, god dag. Det gällde platsen som ekonomichef. Det var jag som ringde förut. Viktor Bremer heter jag. Ja, ni sa att jag hade förmodligen vissa förutsättningar att kunna få den här platsen. Men att det personliga intrycket naturligtvis alltid måste vara det avgörande. Ja. Är det många sökande? Nej, ni är tyvärr den enda som är kvar. De andra har fallerat på de mest underliga sätt. Då kanske jag kan räkna med att få den här platsen. Det kan ni göra, herr Bremer. Ni kan börja på måndag. Välkommen i firman. Tack. Nej. Så här får det väl inte sluta, säger ni. Den rättrådige blir lurad av den falske. Som triumferar genom list, fusk och lurendrejeri.
Det måste ju sluta med att det goda och det rätta vinner och besegrar det onda och det felaktiga, eller hur? Men det ska jag säga er, så här går det till i verkligheten, överallt. Regler, moral, etik, vad är det? Man kommer ingenstans utan en räv bakom örat, en hel rävfarm ibland. Bremer här blev en mycket lyckosam ekonomichef och lyckades få firman att expandera till ett världsledande företag. Han blev internationellt uppmärksammad som mannen med det ekonomiska trollspöet och skrev böcker och reste runt på internationella konvent och höll föreläsningar. Nej då, jag känner ingen bitterhet. Istället lärde jag mig en hel del av mitt möte med Bremer och blev så småningom vd för hela företaget. Ut och jobba med, gubbar. Jag använde tornadobindan för första gången så hittade jag den inte. Jag trodde den var helt väck. Rosmarie har provat en fruktansvärt tunn binda. Tornado Thin Thin. Jag fick be min pojkvän Christer hjälpa mig att leta. Men han kunde inte hitta den heller. Och han är ändå frimärkssamlare. Tack vare det nya bomullscellofanet blir Tornado Thin Thin oss emellan sagt väldigt mycket tunnare än vissa andra bindor. En helt ny sorts sugsvampsväv suger upp och de ännu nyare brisblåsfibrerna blåser rent. Det var min mamma som hittade den till slut och då hade jag haft den i 3 dagar. Tornado, bindan som är som bortblåst. Så nu har jag alltid Tornado. Tror jag i alla fall. Gräsklippare! Stark! Effektiv! Oj, oj, oj! Eller hur? Jo då! Jag klipparen som klipper bäst själv. Applapp så att du slapp. Applapp så att du slapp. Ja! Applapp så att du slapp. Applapp så att jag slapp. Välkommen till Tvåfotshallen i Laholm och de 48:e tvärkolossala tyngdlyftarspelen som alltså just nu blåses igång av en lokal trumpetare från orten. Och nu börjar det. Vi kommer till finalen i stonkmomentet. Först ut ser vi den urstarke Baltzar Oregano från Bulgarien. Han ska alltså stonka upp 165 kilo på raka armar. En omöjlig uppgift om han inte hade tränat, men det har han gucklov. Nu ska vi se. Där lyfter han upp stången i knähöjd och sen börjar han gå. Det är organens specialitet. Han går runt med böjda knän för att vinna tid och kanske bli starkare längre fram. Men det blir han inte. Han tvingas ställa ner stången igen och därmed ut ur tävlingen och får åka hem med bara bagage i bagaget. Röd lampa för honom och stor besvikelse i Bulgarien. Hundratusental från Alaska nästa man. Stor, stark och trevlig omklädningsrummet men taktiskt svag. Nu ska vi se. Vad gör han? Han lyfter bara på ena sidan. Oj, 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 en sån miss. Så får han naturligtvis inte göra. Det blir mycket lättare då. Röd lampa för honom, han är också borta. Så har vi Alexander Patos från Ukraina, tyngst med sina 1200 kilo. Han vägrade gå ur bilen vid invägningen. Titta på hans uppladdningsprogram, det är mycket speciellt. Hans pappa var skrinnare nämligen och det här är en av hans mest berömda innerkurvor som sonen så fint överantvardar. Och titta på hans lyftstil, belgisk pommersk snabelgrepp och så upp på 30, 40, 50, 60. Nej, han måste upp i 100 grader, jag pratar om vinkeln alltså. Tack och adjö för Patos. Och här kommer Bandy Brakman från EG, debutant alldeles färsk i sina stora sammanhang. Han har bara lyft 15 kilo förut och det var på barnkammar OS i Disneyland förra året. Nu ska vi se hur det går idag. Först några hopp för mjölksyra. Och så attackerar han stången där, nej där! Han lyfter på ena sidan, det får han inte göra. Han måste byta grepp innan stången över golvet. Men det orkar han naturligtvis inte. Han lägger ner stången igen och somnar. Det är klart han blir trött, lång resa och tidsomställning och allting. Toddy Kruka från Elfenbenskusten, nästa man. 3 på EM, sist Elfenbenskusten mästerskapen. Alltså 1 och 2, han lyfter bort sig redan på resan hit. Så de får vi inte se här. Vi får nöja oss med Toddy. Han börjar med att mäta upp avståndet. Där, där och där. Förmodligen har han en allvarlig ryggskada och kan inte böja sig. Det är därför han har simdynan där så han inte ska få fukt i njurarna. Lite mer talk. Jag har på foten ska han ha den. Det är uppenbart att den inte är riktigt i balans. Nu ska vi se vad han gör.
Jürgen Skvogolosov! Det har inte sett sedan OS i Berlin och det var med andra foten upp än idag. Nej, han sparar sig till finalen i lag som går om en kvart på mattan in till. Det här är Jopp Volmer Järn från Tyskland, en mångsysslare som förutom tyngdlyftning också sysslar med brottning, boxning och bilprovning. Han är känd för att ha en kompromisslös inställning till sin sport och kombinerar hela tiden primitiv urkraft med ljud. Har han bestämt sig för att stången ska upp så brukar han också komma upp på ett eller annat sätt. Det är inte svårare än att komma upp på morgonen, har han sagt. Jo, det är det förresten han har sagt en annan gång. Men där får han väl upp den i alla fall. Ja, men får han göra så domarna kliar varandra på ryggen. Oj, där faller han. Ja, ja, det var nog lika bra det. Jag kände lukten av diskning ända hit. Och så kommer Guldus Klorin från Bali, en intellektuell lyftare som slagit tyngdlyftarvärlden med häpning genom att attackera redskapet inte med muskler utan intelligens. Genom att mäta och räkna sig fram har han lyckats få ut mycket mer än han borde få ur sin späda kropp. Lyssna på honom. 4, 6, så, så, dela med 3. Ja. Nu ska vi se. Nej. Men här blir det i alla fall för tungt för honom. Han har gjort en grov felkalkyl och måste räkna om. 16. Jaha, 16 skulle det vara där, ja. Och då går det bättre! Men domarna tycker inte alls om den här sortens intellektuella lyft. Och mycket riktigt är den röda lampan också den enda belöningen han får. Och därmed är vi tillbaka hos de traditionella lyftarna igen. Våran Gustafsson från Skåne CVR. Stark, frodig och envis och fortfarande i världseliten trots sin höga ålder. Han fyller 26 år i mars och behöver mycket ammoniak för att starta upp sin tjocka kropp inför ett kraftprov som detta. Nu ska vi se! Han får upp den direkt men stannar i rektangelsitsen där. Måste han nu om man ska få lyftet godkänt. Det ser ut som han försöker men inte kan. Det går ner på rygg och släpper den i handen men pressar sig upp igen. Han måste ha båda händerna på stången. Nej, där viks i benen och han lägger sig på gat. Det var inte snyggt men håller i alla fall skenet upp och gör en sorti triumf. Kasper Sopa från Österrike kommer nu. En försiktig lyftare, klent byggd och mentalt ofullständig. Han styrker väl i första hand att han alltid kommer i tid till tävlingarna. Men han äter dåligt och känner ofta oro. Det ser man också på honom. Och där missar han också katastrofalt. Han får överslag och bakbalans och med rotation. Och han får inte stopp på den. Aj, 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 mitt i plintskåpet. Aj, ja, vad det är Kasper Sopas sista tävling, jag tror det. Och så är det dags för Kvacke Rullmundsen från Norge, en lång festlig lyftare som driver en badinrättning i Trondheim men oftast jobbar svart som indrivare istället eftersom det är så kallt i vattnet. Han är bara toppform just nu, går ner djupt och fattar med båda händerna och kopplar gaffelgreppet och så lyfter han. Titta, han är starkare än stången! Men det räcker inte, orkar han inte, han är inte i form längre, han var i form alldeles nyss. Den måste lämna golvet, han måste ha raka armar. Jo, nu är han i form igen, han får upp den! Ja, det får han och därmed har han lyft till sig guldmedaljen och en grön lampa. Grattis Kvack och tack för alla håll! Handen på hjärtat. Hinner du med ditt barn ordentligt? Eller har du problem med barnpassningen? Eller vill du inte lämna din älsklingstillning i händerna på slappa tonårsbarnvakter? Eller tycker du helt enkelt att det är fruktansvärt tråkigt med barnpassning? Handen på hjärtat. Är det här vad du innerst inne ska hålla på med egentligen? Vi har lösningen för dig. Barnpassaren Tornado. Alla moderna föräldrars dröm. Spänn fast ungen. Montera delarna, slå ner pålen, knäpp på strömmen och du kan vara borta i timmar. Det här är det roligaste ett barn vet, säger en forskare som vi har talat extra noga. Handen på hjärtat, kan du tänka dig en bättre present till dig själv? Ring numret som står in till den flaggan du tycker att du har som flagga i det land där du tror att du bor och beställ. Men du, ring fort, för det är upptaget förstår du. Och då måste du ringa igen ända tills du kommer fram. Ja, just det. Exakt som vid all annan telefonering. Kan det bli enklare? Småbarnsföräldrarnas frihet har äntligen fått ett namn. Barnpassaren Tornado.
God dag. Kan jag få se på en hatt? Tänk på en sort. Jaha. Är ni klar? Ja. Vilken sort hade ni tänkt er? Det är inte jag som ska ha den. Jaså? Det är min kamrat Kongo. Han står där. Ja, nu ser jag honom också, ja. Heter han Kongo? Nej, han kallas Kongo för han är så vulgär. Men han säger ingenting. Jaså? Nej, säg ingenting, Kongo. Nej. Där hör ni, han säger ingenting. Ja, det hörde jag tydligt, ja. Hatten som det är frågan om. Hur vet ni att han är vulgär om han aldrig säger någonting? Han blåser upp sig till obscena skulpturimitationer. Varför gör han det? Det blir billigare än att göra dem i brons. Och nu ska han alltså ha en hatt. Vill ni se när han gör det? Väldigt gärna. Så kanske han kan få en hatt för besväret. Inte här inne ska vi ha sånt snusk. Hur som helst, hatten som det är frågan om måste naturligtvis passa Kongos... Huvud, ja självfallet, vi tar mått. Personlighet menar jag naturligtvis. Vulgär alltså? Inte alls. Det ska vara en hatt som absolut inte säger någonting, precis som Kongo. Nu är det så här i den här affären. Ja. Att vi har ett specialerbjudande. Ja. Kanske inte specialerbjudande, kanske med den regel som vi har i den här affären som vi stöder oss på. Jaha. Just den här veckan alltså som ni måste känna till. Jaha, vad är det för en regel då? Jo... Ni kan antingen köpa 3 hattar, 2 hattar eller 1 hatt. Vad är det för speciellt med det? Jo, ni kan antingen köpa 3 hattar, 2 hattar eller 1 hatt. Ja, men det kan man väl i alla affärer? Förstår ni inte? Nej. Ni kan inte köpa 4 hattar. Jaså, varför då? Då blir det för många. Ja, men jag ska ju bara ha en hatt. Jaha. Ja, det har jag ju sagt hela tiden. Ja, men jag tänkte att ni blir sugen och vill ha flera sen. Så det är bra att ni vet vad som gäller. Ja, men då vet jag det nu. Då frågar jag igen. Ska ni ha 3 hattar, 2 hattar eller 1 hatt? Jag ska ha en hatt. Då blir det den här. Ja, men vänta nu. Får jag inte välja själv? Det här är dagens hatt. Va? Ni gick ju med på vårt specialerbjudande. Nej, det gjorde jag väl inte. Jo, ni sa ju att ni inte skulle köpa 4 hattar. Ja, men jag vill ju inte ha den hatten. Jag vill ha en annan hatt. Jaså, då måste ni använda rabatthäftet. Och det kan ni bara använda om ni står på parkeringsdäcket och dessutom handlat livsmedel för 200 kronor. Då får ni PA-avgiften betalt och en hatt på köpet. Och då är det den här hatten. Men jag har inget rabatthäfte. Jag står inte på parkeringsdäcket. Jag har inte handlat livsmedel för 200 kronor. Och jag vill inte ha den här hatten. Då förstår jag inte problemet. Jag vill ha den hatten. Jaså, men det är våran hattrabatthatt där. Den kan ni bara köpa om ni köpt 6 hattar här förut under innevarande säsong av ett och samma märke och sparat hattsymboler i ett litet häfte som ni är fullt alltså. Och som ni visar mig, så får ni den hatten för endast 199 kronor. Har ni ett sånt häfte? Nej. Då förstår jag inte vad vi talar om. Vad kostar den hatten utan hattrabatt? 299 kronor. Då köper jag den hatten för 299 kronor. Det går inte. När kan man köpa den för 299 kronor? Det kan man aldrig i livet göra. Då erbjuder jag mig att betala 600 kronor för den hatten. Försöker ni muta mig? Nej, men jag vill ha den här hatten. Då föreslår jag att ni köper den här hatten. För den är av det speciella märke som berättigar er att få häfte och hattsymbol så ni kan börja samla. Men jag vill inte börja samla. Och jag vill inte ha den här hatten. Jag vill ha den här hatten. Äter ni cornflakes? Va? Om ni äter cornflakes öppnar sig plötsligt en annan möjlighet. Vi har nämligen en drive ihop med Kleggovs bävercornflakes. Det ligger inte plasthatt i varje sånt paket. Om ni samlar 12 olika såna hattar och bygger en hattask till var och en av en liten speciell flik från kartongen och en hattaffär för hela paketet och skickar in så kan ni vinna en sån här hatt till jul om ni har tur. Men då finns ju risken förstås att ni har otur och vinner en Saab Turbo istället. Men den risken får ni ju ta då. Vi äter inte cornflakes. Jaså. Men vänta. Vi ändrar oss och tar den här hatten. Det är en billiga timmenhatt. Jaha. Den kan man bara köpa på billiga timmen torsdagar mellan 5 och 6. Och idag är det fredag. Mm. Vi ändrar oss igen och tar den där hatten. Det är en hattklubbhatt. Den kan man bara köpa om man är medlem i vår hattklubb och har medlemskort. Den här då? Det går inte. Varför då? Det är en presenthatt till vår miljonte kund som vi hoppas ska komma idag. Och det är inte jag då? Nej, men ni kan ju vänta tills han kommer och köpa den av honom. När kommer han då? Om 4 kunder. Men ni kan ju påskynda det också. Om ni köper en annan hatt nu så är det bara 3 kunder kvar. Jaså? Och vilken hatt skulle jag i så fall kunna få köpa? Vilken som helst.
Under vissa förutsättningar förstås. Den här? Det är en tvillinghatt. Då måste du köpa den här också. Den där då? Det är veckans succéhatt. Den kostar bara 10 kronor. Men för att få köpa den måste ni lämna den gamla hatt i utbyte. Den här då? Då måste du köpa en resväska också och visa upp kvittot inom 8 dagar. Jag vill ju bara ha en hatt! Ja, en möjlighet är vårt skraplotteri. Om ni skrapar fram 3 hattar i rad kan ni vinna en biljett till vår hattfiskdamm på lördag och fiska upp en hatt som ni sedan kan ha på er på vår poängpromenad runt stan och svara på hattfrågor och vinna svettremar och foderinlägg som ni ska fylla en cylinderhatt med tills den blir full. Och då får ni vår 5 i familjen förmånsmedalj som då, förutsatt att ni är 5 i familjen förstås, berättigar er till att köpa hattar till alla i familjen på en gång och dessutom köpa en hatthylla till kraftigt reducerat pris. Eller också kan ni resa bort med en hatt på er och få samborabatt på den hatt som en sambar på sig på resan om ni är borta i minst 2 dygn. Men då måste ni köpa en hatt till ordinarie pris och ha den på er minst 1 vecka innan avresan. Eller också kan ni skicka in presentchecken ni fått i brevlådan plus den lilla medföljande metallhatten inom 14 dagar så får ni månadens hatt en gång i månaden resten av livet. Eller också kan ni skriva med högst 15 ord varför ni föredrar hatt framför att gå omkring lös och ledig utan och vinna en resa för 2 till hattfabriken i Linz och köpa hatten där, för där säljer de hattar i utgången. Kom, Kongo. Vi går och klipper dig istället. Alla står inte ut. Alla orkar inte. Nästa OS verkar alltför avlägset. Höjdpunkten i TV-utbudet ligger för långt bort. Men ge inte upp. Den olympiska elden brinner hela tiden och förs allt närmare sitt mål. Så håll ut och försök finna tröst, kraft och sanning i det gamla ordspråket som inte bara TV3 gjort till sitt. Bättre lys till den bild som sprack än att alltid titta på TV